Hej allihopa! Nu är vi tillbaka med en ny video och i den här videon så blir det en video om... De... Minecraft! Idag tänkte jag säga, har jag spelat Minecraft? Jag kan säga, nej det har jag faktiskt inte. Men har ni spelat Minecraft? Kan ni kommentera. Det är, det är så här mycket... Man, I det spelet så är det mycket blockar och här Kuber och sånt. Mm, spindlar. Zombiesar. Så och Sen finns det en karaktär som heter Steven. Och det Yes. Och det har blivit väldigt populärt. Senast nu i höstas och i höst, somras och i höstas förra året. När Simulist Det spelade Minecraft. Jag tyckte de var roliga. Men han har slutat nu med serien. För att ja. Man kan ju fortsätta med det fast man har... På slutet är det alltid en drake då man ska slut. Och sen är det slut. Slut med den här serien. Nu ja, är lite trött Ja. Yes. Om ni såg min förra video, så var det 2016 videon kom upp. Det är sant. Och om ni kan gå tillbaks till de äldsta videorna, så hittar ni den. Mm. Ja! Mm. Men ja... Mm. Jag har, har jag spelat Minecraft? Nej, det har jag faktiskt inte. Men jag tror ni, som vissa av er som tittar, har spelat Minecraft. Ja! Ja, det är rätt ganska, det ganska. ser rätt kul ut, som såg jag och min spelade nu i höstas. Mm. Ja. ja, det är rätt kul med Minecraft. Ja. När man ser andra få spela, men när man själv gör. Nej, det är inte så roligt. Nej. Ja, det var en liten video. till om ni vill att jag har något annat med Minecraft-tema så kan jag fixa det. Kanske quiz med Minecraft En. Det är två. Vi får se det. Ja, men då får jag tacka för att ni som har tittat på videon, gilla, kommentera, på en recept på Rinkedance, om det är någon alla säger. Tack och godnatt. Vi hörs imorgon. Hejdå!